Kung Gustav Vasa var inte mycket för kyrkor i allmänhet, annat än som inkomstkälla. Församlingarna här i trakten var mestadels fattiga och kyrkorna små och i kungens ögon inte mycket att lägga tid och kraft på. Genom biskopen Erikus Falk förordade han att strängsred, Tisselereds och Kinnareds kyrkor skulle få förfalla. De två sistnämnda reps också, men i Strängsred hörsammar inte folket kungens befallning. Församlingsborna måste ha hjälpts åt för att underhålla den medeltida kyrkan eftersom den kom att kännas som kapell ända fram till senare delen av 1600-talet. När den nuvarande kyrkan sedan byggdes 1671 blev det på samma plats som den tidigare medeltida kyrkan legat. Endast dopfunten är en rest från den tidigare kyrkan och i övrigt är inget känt om dess utseende. Från början var förmodligen den nuvarande kyrkan väldigt enkel och utan någon vidare utsmyckning eftersom de flesta av inventarierna härstammar från 1700 och 1800-talen. Från 1600-talet finns förutom predikstolen endast ett siborium, alltså en förvaringsask av trä för oblater. Det finns också en mässhake samt ett grönt så kallat antependium, alltså ett tygstycke som ska täcka och pryda altaret. Samtliga är daterade till år 1671. Med saken av grönsamhet har broderier i guldtråd samt två friherrliga vapen, PB för Brahe och EF för Flemming. 1822 byggdes kyrkan till med ett tresidigt kor i öster och man lät flytta en klockstapel från 1752 till västra Gaven där den byggdes om till kyrktorn. Altaruppsatsen är framtagen 1785 av Jöns Lindberg, en träsnidare som utfört flera kyrkliga sniderier i denna del av stiftet. Uppsatsen har sex olika motiv. Bland annat ser vi treenigheten, korsfästelsen och Kristus i det semane. Altaruppsatsen renoverades i början av 1950-talet tillsammans med predikstolen från 1673 skapad av Ole Hellström från Skara. Det är båda fönstren med glasmålningar som flankerar altaruppsatsen i koret kom på plats 1907.